Är du taggad? Jag är jättetaggad. Ägg, Anna. Mm. Du sa till mig att du ville göra en omelett. Ägg, det är ju speciellt för oss på WeFX. Du vet ju att vi jobbar för att bekämpa hunger. Har man hönor så har du ju också ägg för den egna, för maten. Man kan liksom mätta sina barn, men du kan också sälja dem för att få inkomster. Så ägg är både mat och inkomster. Och fantastiskt. Jag vill ju såklart lära mig då att göra den perfekta omeletten av ingen mindre än dig. Men jag tycker också att ägg är så fantastiska för de är liksom portionsförpackade, näringstäta, håller sig i rumstemperatur. Mm. Och har du ägg så har du mat.